Då säger vi hjärtligt välkomna till V86-magasinet här på rekatoklart.com. Med mig Oliver Bergman och med min vapendragare Niklas Robertsson. Ny plats för mig denna vecka. Det finns spelningarna nu. Har jag tagit mitt pick och pack. Det blev ju ingen miljoner på V7 i helgen så jag fick åka hem från Spanien. Nu sitter jag ju på Sol. Undrar om de ligger på soltabellen här. Men Karlskrona som oftast ligger med i topp på soltabellen för Sverige. Sverige då antal soltimmar här under sommarhalvåret. Så att ja, just nu blå himmel, sol här utanför fönstret. Kommer det lite folk och stör här så är det ganska många som bor i huset just nu här hemma hos min mamma. Så att, men det får vi köra på. Jag har läst på i alla fall. Jag har haft, vad blev det nu? Det blev lite förseningar med flyget, 4 timmar och sen 5 timmar på flyget. Så 10 timmar hann jag sitta och gnugga geniknölarna i lugn och ro igår, eller i måndags helt enkelt. Så att jag är redo för V86 omgång på Solvalla. Vad säger du Robert? Så vi har ju mycket att sätta tänderna i denna veckan. Kan du dra upp temat? Jag tänker på att så här nära vi aldrig varit varandra, du och jag. Det är bara 4 mil. Ja, förutom när jag har jobbat in dig då på Kalmartravet. Ja, det är ju för sig. Stod på mållinjen. Men sen vi började med detta har vi aldrig varit så nära. Nej, det är sant faktiskt. Kan nästan ta på varandra. Ja, exakt. Vi försöker på till. Det är ju tyngsvig på fredag. Ja, just det. Det kan bli det. Hinner vi det mellan V7-omgångarna? Det är där man brukar vinna pengarna. Man känner till alla hästar. Ja. Nej, men den här veckan är speciell. Det är ju Halmstad kör ju sitt stortrav också, så det är dubbla V75 som vi ska gå igenom här. Men det kommer ut magasin till det längre fram. I det här magasinet ska vi avhandla V86-omgången på Solvalla med faktiskt väldigt fina Margareta-lopp. Jag tycker det ser ut som en spännande omgång spelmässigt. Det är några hästar som klart sticker ut och vi kommer att få se väldigt fin sport om inte annat. Det är några favoriter som har bra chans som jag var inne på, men sportsligt så är det en jättefin omgång med fina pengar att köra om. Och jag håller på att scrolla här nu, för visst var det inte så att ska jag se det sista också. Margareta-loppen sticker ut rejält nu, verkligen. De är ju jättefina. Det är ju de kommande stjärnorna, 3- och 4-åringar och kommande kanske kriterie och derbyvinnare som vi kan få se. Ja, just det. Ja, precis. Ja, och sen så släpps det då två magasin till V75 också där det är fantastiskt att sätta tänderna. Jag har börjat sätta tänderna i de kuponger eller de programmen också, så att det är jäkligt rolig vecka faktiskt. Så det är fortsatt skönt att man har semester så man hinner det här, läsa på de här omgångarna. Ja, nej, denna veckan. Grymt bra sport hela veckan ju, och roliga tävlingar som kryddas sen med lördag med en jackpot och olösliga V75-lopp. Ja, det är verkligen bra. Och andelarna ligger uppe på rekatoklart.com och även på ATG tillsammans under direkten Tobaksboden. Klickar man högst upp till vänster på ATGs hemsida och så går man ner till butiksandelar och där kan man skriva in direkten Tobaksboden. Får man upp alla andelarna som vi har på rekatoklart.com, och vill man få upp den som första val och slippa söka varje gång, så hjärtmarkerar man Tobaksboden bara, så har man den som första val varje gång man kommer in där, så att hittar man andelarna enkelt. För det kommer ju andelar även till V75 båda gånger lördag eller torsdag och lördag sen, så att så är det med det. Men vi börjar väl V86-1 26:40. Vad blir 16:40. Det här 16:40, och så är det ju STL Silverdivisionen försök här, så det är ett fint lopp här framför oss som vi ska se. Vad säger du kring det här loppet, Robertson? Det är väl en häst som att sticker ut, va? Vi kan göra så enkelt att vi går till lopp 2 och så spikar vi 6 i första. Det går bara inte att jobba emot den. Den har ju varit grym i år, alltså. Det är väl en av de hästarna som har varit närmast och så slå Francesco Zet regelrätt. Följde sen upp med var jättebra i, var det väl Norrbottens stora pris var det, va? Och inte i sluta heller. Här körs väl Stallkamraten 3 kondior till ledningen och sen tar vi Castor de Star över. Sen kan han vinna på 10-1 om han vill det, tror jag. Så jag vet att det är tråkigt med favoriter, men på V86 tycker jag inte det är lika tråkigt när en stor favorit vinner, för det brukar ge utdelningen då. Ja, precis. Och som sagt, man ska inte jobba för något som känns mer eller mindre
Otänkbart. Det är ju upplagt för Castor de Star här. Det här till, just nu är ju Castor de Star en av våra bästa hästar i landet faktiskt, när den, så som den har visat att den har varit bakom från Francesco Sett och gjort det så bra. Så att det går inte att göra annat. Mats är ljus, är säker i vagnen också. Westholm har form på grejerna och Castor de Star ser väldigt, väldigt intressant. Det ska bli spännande så hur de matchar faktiskt Castor de Star här framöver. Hur man väljer upplägget med just denna blivande stjärna, om inte den bara, för den har ju slått igenom nu på sista liksom, verkligen sista tiden. Nej, men vi säger så, vi går vidare i spartid där och hoppar till V86-2 då. Kallblodsdivisionen är det väl? Ja. Här, du brukar säga att kallblods, jag får ta kallblodsloppen, men ska se om du har någon take här, Robert. Ja, men min take är att göra det så enkelt som man tar 1, 2, 3, 4, där jag har lite förkärlek för 4, för det är väldigt bra namn. Mm. Nej, men den är också väldigt i form alltså, men 2 kanske ska vara favorit. Hoppade bort sig sist och gick riktigt bra efter och är ju snabb ut. 1, 2, 3, 4 så har du ju rätt, så kan man inte göra det så enkelt. Ja, jag har faktiskt klickat i exakt samma, och jag ska bara dra det lite snabbt här för jag inte vill gå på någon här nu, för just nu är ju Smedheims Braut favorit här, Öystein Tjomsland här, som har sett faktiskt jättefin ut, men jag tror att hon har upptagit ledningen denna gången av nummer 2 Ard, och därför blir Ard mitt första streck här, som har verkligen en fin form och visat att han är snäppet bakom de bästa. Han har varit ute i tuffare gäng och möter lite enklare här. Så att Ari ledningen, första häst. Sen är det lite tråkigt på Remekongen som har fått spricka ett här. För den kommer förmodligen inte komma loss från start och kommer kunna få någon ledning eller så. Utan den får lite på turen. Men det är de två roligaste. Eller så här, Ard etta, Remekongen roliga av de här fyra. Och sen så gillar jag också, som du sa, Kalmar. Så att det blir de här fyra automatiskt. Och med tanke på, hade liksom det varit ombytta roll, hade man vetat att Smedheims Braut satt i ledningen och så vidare, då hade det kunnat vara en spik att gå på här. Men när det ser ut så som det gjorde, det var faktiskt roligt med spårlottningen, så gör det enkelt och bara ta bara de här fyra och så har vi rätt och så går vi vidare och jobbar skräll någon annanstans. Vi har börjat med 1x4 här, så var det mycket streck att ta av. Bra start, mycket bra start så här på morgonkvisten. Ja, precis. Vi hoppar till V86-3. Då kommer ju det här som Margareta Thomas tida unghästserie. Och kusinen Fredrik Persson har... Ja, vilken häst han har. Alltså, hur pratar han om den här hästen? Han måste drömma sig bort till... Ja, jag ska säga att det är Frank S.O. vi pratar om. Så att, ni vet det. Nej, men jag vet... Han var inne och körde fot med den en gång som tvååring tidigt... Och då så sa han, Nicke, kom in här nu. Häng med in i stallet. Kolla där. Så stod det någon svart sak på gången. Oj. Och det är inte ofta han säger så. Då hade han kört sitt typ första barnjobb. Kanske i 35 fart. Men, och man såg ju direkt. Liksom, det var så där när man bara hajar till. Det är som när man kollar brudar. Du vet, man bara, oj. Ja, och då var det samma med denna hästen när han stod där på gången. Och sen... Tänkte väl inte jag mer på den förrän den skulle debutera och det. Och då vet jag tänkte lite, men han ser seg ut. Är det verkligen en värsting det där? Mm. Men sen har ju visat att han ser ju nästan lite halvseg ut varje lopp. Men det är en mini Francesco Sett. Man tänker, nej nu vinner han inte, men då fasen vinner han liksom. Jag vet Fred håller den enormt högt och han gjorde ett medvetet val och stod över E3 för att slippa långresorna med han när han är så ung. Så därför laddade han för detta istället och har ju kört ett barnjobb nu när han var riktigt nöjd med han. Så nej, det är helt klart berättigad favorit. Ska jag säga något emot, det är ju alltid att det är alltid så svårt att räkna på de här treåringarna liksom. Helt plötsligt är det någon annan som studsat upp också, det är så. Jag tycker ändå 63% är tufft alltså. Jag skulle nog vilja ha med nummer 6 också. Men det är så pass. Ja. Jag ska säga det, hur långt är det till Stockholm då? För det är ingen fara med resan däremot. 40 mil, 45. Det är noll problem. Utan det är mest han var rädd för E3. Att först ska du till, om du nu var uttagning i Gävle, och sen ska du till Sundsvall. Det blir 2 resor på 10 dagar så långa. Ja. Och det kan vara lurigt.
Ja, jag skulle vilja höra Fred det här lite. Man skulle vilja ta pulsen och se vad han drömmer om med. För man kan ju drömma, en treåring kan man ju verkligen drömma sig Ja. helt fritt när man har en så här fin häst som har visat så högt talang. Sen kanske inte blir så ändå, men det hade varit häftigt att bara höra vad man drömmer om, liksom hur man liksom i sitt huvud som tränare har byggt upp den här planen. Men det kanske vi får äran att ställa de frågorna lite Ja, längre fram här. jag ska se om jag får tag i honom. Kanske vi kan göra en liten intervju med honom också. Så. Men jag vet att detta är nog det värsta han har haft sedan Viola Sila, så att säga. Så det är ingen dussinhäst det här. Och helt klart berättigad favorit. Ta säker, snabb ut. Blir det renovering av gården nu igen om det är Viola Silas? För det var väl den som gjorde att Ja, då byggde han ner nya stallet. Men nu tror jag han har så fint stall, så nu är det inte mycket att göra. Nej, okej. Men du vill ha med sex också, säger du? Jag tyckte den var det. Ja, jag såg den på Solvalla och tyckte den var så jävla fin häst och gick riktigt bra där i Breeders' Course-finalen som trea. Sen hoppade han väl bort sig sist, men nu är det barfota runt om. Örjan Kihlström kör igen, det gillar jag också. Så det är samma utrustning som näst senast. Nej, Och så gillar jag han tränaren där. Han ställer alltid ordning när det är, ju ja. större pengar det är, ju bättre har han ordning på sina hästar. Sen tycker jag också om nummer tre, Micke Sting, och den är ju snabb ut. Han kanske bestämmer sig för att köra i ledningen här och inte släpper till Fredde, och då öppnar det också upploppet. Så 3-5-6 nämner jag. Ja, alltså vi det här är svårt, men vi kan inte gå på båda storförarna, när vi går på Nej, Kontrastad det det är lite första. det jag tänkte på. Jag fattar vad du tänker. Och ska vi gardera då? Du tar 3-6. Jag vill verkligen också i så fall ha med barfota dansande Timon Nurmos-hästen Mr. Kabuki med Magnus A. Djuse i vagnen. Det är jättesvårt att bedöma just nu Timon Nurmos hästar och så vidare. Han har väldigt speciell form på grejerna. Det ena topprestationen helt plötsligt blandas med ett lite sämre prestationer, och att han inte har en häst till någon av finalerna nu senast säger en hel på V75, då säger en hel del om hans stallform faktiskt. Men jag vill ändå bli barfota runt, och man måste ta rätt som det är, så mullrar hans stall igång bara, och så kommer de här seglarna på löpande band, och vid gardering ska man inte släppa Mr. Kabuki till 4% barfota runt om, bra utgångsläge. Så det har jag sagt nu. Så hoppar vi till V86-4 då. Och ja, nu här kommer ett diamantsto, ett försök igen. Så de blandar Margareta-lopp med fina V75-klass på loppen här. Så att vi hoppar till V75-4. Ja, där tycker jag väl nästan att V864 ska nog nästan nummer fyra vara favorit, va? Men fem är det. Tackar, tackar. Bra. Den var ju ute och gick grymt också i Solvallahelgen i fyringslisen där mot Jesse Perin och gjort två jättebra lopp här i Sverige. Släpps inte den till ledningen här? Jo, jag är inne på att den ska vara favorit här också, Ja. och att den ska vara favorit, och jag tycker det är en intressant spelvärde på den faktiskt, Anlise Kemp. Alltså den var den titta här i liksom senast hade den på 10, vilket var väldigt negativt för den. Det var bara hota runt om. Det här är en häst som gynnas kraftigt nu av framspår. Och sen var det alltså den gjorde jättebra lopp senast på Solvalla just. Och nu bättre utgångsläge, spets. Och det här är en häst som Daniel Redén håller högt, måste jag säga. Och det låter väldigt bra från stallet. Och Celias kan vi ju nu har fått tuffa lopp. Och jag är inte säker på att Gocciadoro, nu kör ju Mika Foss som också är väldigt offensiv kusk, men Örjan Kihlström i spets vet nog vad han gör, och han kommer väl i så fall sitta och låta den få göra ett jobbet där ute. Jag är inne på att han kan verkligen få en välförtjänt seger här nu, och till 29% är det en klar första häst, och eventuellt ett bra spikkomplettering till våran storfavorit Castor Star. Så att jag skulle verkligen kunna gå på Anlish Camp här. Ja, det är inte lätt att vara travhäst i Sverige längre. Den gick 9-9 från spår 10 sist, och resultatkommentaren säger höll farten hyggligt. Det är som att göra hattrick i fotboll och sen få, ja, jag gjorde en okej match. Ja, och tänka nu att två lopp i kroppen för Daniel Redén. Ja. Han får finslipa, hans häst kommer ju bara bli bättre och bättre. Så att jag är inne på att vi kommer få se en jättefin prestation här, och nej.
Har du, jag vet inte vad du har framöver här. Nej, jag har inget emot den. Jag har den som klar första häst. Jag är inte jätte imponerad av Gocciadoros där faktiskt. Inte som vissa av de andra. Utan jag tror inte den tar ner Örjan från dödens. Nej, och den fick ju gå tufft. Den fick ju gå, har ju fått gå tuffa lopp och så vidare. Så att, nej, jag tror inte heller den plockar ner Örjan från döden. Så att jag tycker vi går på Unleash Camp här. Och, ja, det tycker jag alltså, och om det inte dyker upp något längre fram, så sagt, jag vet inte, du kanske har något superdrag här som vi måste jobba nej, in. Nej, men det har jag nog inte riktigt. Jag har nog nämnt mina två Castoletal Star och den Unleash Camp. Ja, men vad kul att vi är överens här. För... Ja. Det är för vi är så nära varandra, vi vågar två ovänner där. Nej. Får de bygga muren mellan Kalmar och Karlskrona sen? Danska gränsen i Brandsebro, ja. Ja, det är världsklass. Vi hoppar till V86-5 då. Nu spikarna dessutom avklarar, vad skönt. Nu ska vi bara jobba in de här. Och vi kort V86-5, Margareta Tidigs unga serie återigen. Fint lopp med många fina hästar. Och här är det verkligen ett... Det är ju Kitty Hawk då som är första häst. Men här vill jag verkligen gå och gardera. Även om Kitty Hawk är en jättefin häst och såklart kan vinna det här loppet. Men 43% just nu. Kanske hoppas att det kan bli lite strul och lite hängande och så vidare. Så här vill jag gardera. Och vad ska vi gardera med Robertson? Definitivt ett i alla fall. Laura Westwood. Yes. Den kan öppna. Jag tror inte den frivilligt släpper till Kitty Hawk om den tar ledningen. Nu är det bara fortan runt om igen. Har ju fungerat bra på det sist. Nej, det är min klara första häst. Men som sagt, det är många som är med och gör upp om det här. 8 var ju enormt bra förra året. Men kom ut från ett dåligt läge. Så den tror jag inte jättemycket på nu. Frustration. Nej, 1 är mitt första drag. Och såklart ska man ha med Kitty Hawk. Det är ju en kanonhäst. Sen vet jag inte om den är bättre över 1600 kanske. Men ja. Nej, det är nu här. Kolla, det är pärlorna hemma. Då får man servera ett kaffe. Det här det är fantastiskt. Det är så det ska vara. Ja, det är så det ska vara när man är på semester. Nej, men jag tycker verkligen också att vi ska degradera. Och jag vill ha med nummer 2, Ninetta Boko. Vi var inne på det innan med Erwin Boot. Att han är ordentligt bra på att ställa ordning i hästarna. Det är mycket pengar att köra om. Bra utgångsläge. Jag tycker någonstans också att... jag gillar den här... Jag vet att Roger Wahlman faktiskt har pratat lite sig varmt om nummer 11, Luke Sensi Diamond. Örjan Kihlström upp. Wahlman har ju jättefin form på stallet. Och med till låg procent helt enkelt så är den intressant i min bok. Och vi plockar väl även med... Ja, ska vi får ju plocka med 8. 9 vill jag ha. Pure Diamond satt fast sist. Och så fin ut. Den vill jag ha med. Ja, men vi tar dem till att börja med. Och så... Så känns det som att vi ska jobba in en fin skräll här och hoppa till V86-6. Där Florence, Björn Goops häst, är favorit. Vad säger du här, Robert? Ja, den hoppade sist var i auto. Det är väl en lilla syster till San Montör. Så det är klart att det sätter ju lite extra press på henne. Det gör det. Här har jag skrivit målarlopp. Och sen har jag skrivit så mycket så jag får nog nästan läsa på själv vad jag skrivit. Ja, men då säger jag innan du. Då, kan du läsa på lite här igen? Jag håller med att det är ett öppet fint lopp här. Jag har svårt att ranka liksom. Jag har svårt att säga exakt. Det är ofta svårt med de här just storlopp och fyraåringar. Mycket utveckling. Svårt att säga vad procenten liksom ska vara på och så vidare. För det kan ju helt plötsligt komma. Men det är mycket intressanta förändringar. Det är amerikansk vagn på nummer 1, Future Sox. Amerikansk vagn på nummer 2, Jelly Bean Meras. 2 stycken med bra utgångsläge. Florence ska såklart med. Intressant. Eller intressant, det är favoriten. Ska såklart med. Sköter den sig så har ni bra chans. Sen vill jag även... Jag har en rolig rysare i loppet, men nu kommer jag tillbaka återigen till Timo Nurmos. Hans hästar, så berömda, men när de blir lite spelare och det är lite intressanta förändringar, då tycker jag att det är intressant på nummer 12, Independence Day. Magnus har ljuset, barfota runt om, och blir det då lite körning där framme, så att varför inte jobba in Independence Day över upploppet? Det måste, hans hästar måste liksom komma igång någon gång, och jag har lite småkänsla av att det skulle kunna vara... Var att han får en liten vändpunkt här idag på Solvalla. Det är ändå hemmaplan och han borde ändå ställt in lite extra nu inför för att få igång stallet inför sommaren här. Så att, jag vill varna för Independence Day. Och vad vill du ha med, Robertson? Jag har 1, 2, 3, 4, 6, 12. 1, 2, 3, 4,
6, 7, 12. Så många har jag fyllt i här faktiskt. Ja, du hade med dem jag nämnde, så det var ju kul. Ja. Det var också bra. Mm. Jag gillar Jeppe Juhl, ses lite extra där. Corey Gauff, fyran. Imponerade på Lunden där vid seger. Jag ska bara kolla en grej här med Sönses. Men var det dem du hade också lite, eller? Ja, det var dem. Jag sa ju det 1, 2, 3 och 11 då i mina. Och sen de som du nämner har inget emot att betala för nu. Vi behöver ju jobba in lite skrällar. Vi är ju bara uppe i väldigt lite här, så att man vill ha lite roliga hästar här. Så att det är bara kul när det dyks upp några till. Jag gillar ju när det blir så här. Nej, men det var det jag skulle säga. Man säger att Normus inte är redigt med stallform, men jag tror han har 30 i segerprocent. Nej, det är så. Ja. Nej, men det, känslan... det blir för det är många. Det har varit många sådana här snackhästar, Normus-hästar, som inte kanske som man är van vid, eller hur? Ja, så kan det vara för... Och kanske på de större spelen, och så har man tänkt ny hos Normus, nu vinner ju den direkt. Och sen har de inte gjort det. Men han ligger på 30 segerprocent. Ja, så det, det är bäst i Sverige med, ihop med Redén, antar jag. Ja, det kanske är så. Ja, då tar jag tillbaka allt. Men det, känslan är som du säger. Det kan ha varit att fel hästar inte vunnit. Förstår du vad jag menar? Ja, så det är kanske ingen fara med stallformen, utan det är kanske just att det där man är van vid, att ny hos Normus och så vinner de med 30. Det är kanske det som inte har hänt i år riktigt. Nej, precis. Ja, vi får väl se. Men det är intressant i alla fall här. Och så vi hoppar nu. Dagens dubbel, ditt jättebarn ska vi gå in på nu här. Vi är 86-7. Ja, exakt. Vad säger nästa på det? Du till lite det är, jag går igång. Ja. Det var svettas och grejer här nu. Man, det blir läskigt. Läskigt program detta. Ja, här har jag ju riktigt bra täckning där. Ja. 2140 volt, V867. Ja, vad säger du, Robertson? Ja, och ett är snabb ut och nu barfota för första gången. Jag tror det kan vara hästen att slå här om den håller upp nummer 6, Madagaskar. Så... Nej, ett materie är verkligen mitt drag i detta loppet. Vann ju sist från spets, och varför ska den inte göra det igen? Utan det enda som är lite emot är om 6 tar sig förbi i starten, Madagaskar, som också är favorit. Jag vill även varna för 3, Shake, som gjorde debut för Collini sist och gick riktigt bra. Och det är loppet i kroppen nu, så kanske Adrian har lärt sig den och ändrat lite grejer. Kanske så den är ändå bättre denna gången. Nej, 1 och 3 är mina drag i det här loppet. Förstår att 6 är favorit, jag är inte dum, men 1 och 3 är mina drag i alla fall. Ja, jag har 1 drag i det här loppet, och det har du nämnt, och jag fattar ingenting. 6% på nummer 3, Shake. Jag vet att vi ska inte tjata om de här procenten hit och dit, men faktum är att vi spelar in det här lite senare än vad vanligt, och procenten bör ju bli någorlunda likt det vi ändå sitter med här. Och 6% på nummer 3, Shake, som fick debut för Collini senast, och inför den starten så typ, jag vet inte, jag måste nästan kolla hur många hästar han hade ute den omgången, för då hade lyft han fram Shake som sin, ja, som en rolig häst helt enkelt, som man skulle ha koll på, att han hade känts fin. Det stod 20 gånger pengarna det loppet, stod för en mycket bra avslutning. Nu med lopp i kroppen, Adrian Collini, vi vet vad han kan. Han åker till Solvalla. Han åker inte till Solvalla för att han tycker det är kul att sitta i fram och tillbaka där. I visserligen kanske han flyger, jag vet inte. Men hästen ska ju till Solvalla i alla fall. Och åka fram och tillbaka. Och den här, det är ju bara utgångsläget. Och jag vet inte, spår 3 i volt. Kan du bara säga att det är OK åtminstone? Det är inte bra. Nej, det är nästan det bästa. Jo, det är det bästa man kan ha nästan. Ja, det har du varit inne på innan. Ja, för då har du rygg på ettan, vet du, så du följer den. Sen kan du vända upp själv precis när du vill, nästan kan du vända upp. Är bara tvåan, det är det enda som skulle kunna förstöra att inte tvåan är på rätt plats, men det är de ju när det är Lugauer som kör till exempel. Så då får du en liten skjuts iväg, så väldigt bra spår. Nej, riktigt, det var bara det jag har suttit här och grävt. Nej, det är jättebra spår. 2, 4, 5 är sämsta spår. Ja, första häst som är då nummer 3, Shake, superdraget då på dagens dubbel enligt mig. Nej, men vi kanske till och med har råd med några streck här, men vi gör så att vi har ju nämnt våra drag i V867, så går vi till V868, och så fall får jag fylla på senare. Det är bättre att göra så än att sitta här och plocka med hästar i onödan, för vi har våra 2 drag där. Hoppa till V868, och om det var något lopp som jag tyckte var öppet och roligt på förhand, så är det faktiskt det här V868. Jag tycker det är ett otroligt öppet lopp här, så att här behöver vi lite streck i min bok i alla fall. Nu ska vi spännande se vad du säger, Robertson.
Ja, det kräver verkligen streck. Mitt första streck är nog bara, för vi har pratat om det nu, en av Noamos tre hästar här, nummer sex, Excusez moi. Gopen, barfota runt om, bike. Det lät väl som en rätt bra kombination för en vinnare. Ja, det kan man säga. Det var alla ingredienser i den. Ja. Två fast, eller vad säger jag, fem Nidem har ju två raka i år och kör sig lite spets och kanske ska vara favorit, får man väl säga. Sen har jag också... Nej, den går nog inte barfota. Nej, sen är det ju Milan Boko och Pure Attack. Ja, det kräver streck här, men mitt klara första streck är nummer sex. Ja, nu är sex tycker jag är superrolig. Ja, vi får väl nästan skicka blommor till Nurmo och säga om man lyckas få ordning på allt så här bra som vi tror i den här omgången. Jag är också inne på Nurmos andra häst också, bara fota runt om på nummer 10, Eric the Phantom. Ska inte, alltså nu är det här ett lopp som ska garderas. Jag håller med om du säger, och Nidem har vi jagat på V75 tidigare. Men Frasse vill jag ha med, 3%. Walking Class Hero. Vilken kombination är inte det här då? Westholm som har fin stallform. Barfota runt om. Bra utgångsläge. Rickard N Skoglund, om det någon gång han har... Eller om det någon gång... han måste ju köra ju med sån självförtroende nu efter... Han säger, jag har ju varit inne på det själv, att han har liksom studsat tillbaka här nu och känner sig confident. Jag tycker det är jättespännande på Walking Class Hero till låg procent här. Och sen så ska vi även ha med 11-12 som du sa. Ja, jag tyckte 7 var väldigt bra på Kalmar. Var jag imponerad av första där med barfota runt om. Nu Klasse Sjöström upp. Topping artist. Den kan vinna igen faktiskt, för den såg riktigt bra ut på Kalmar. Absolut, här bara sträcker vi på. Jag vet inte, ja, vi kanske till och med tar med någon mer, men systemet blir så här. Ja, jag är faktiskt väldigt nöjd. Det är lite olikt oss och framförallt dig nu när vi spikar första och fjärde här. Så att det ska verkligen bli spännande. Vi har systemet så här och vi har spiker vi 861 på Castor Star. En av topphästarna i Sverige för dagen ska starta med tre ben i mål. Så att hoppas han håller för favorittrycket här. Och sen nu V864, Unleash Camp. Den bör bli favorit till slut här enligt oss. Och är den inte det så är det bara spelvärdet ännu högre. För den sitter i spets och två lopp i kroppen för Daniel Redén och så vidare. Jag kommer göra det jättebra lopp. Så här ser systemet ut. Och Robertson, det här är bra magkänsla eller? Ja, mycket bra magkänsla. V86 är svårt alltså. Det är ju så enkelt att det räcker ju att sätta det någon gång ibland så har man spelpengar 3 år framåt. Och formen Så är det... ju även om jag skulle säga det, även om inte det blir ett succébeslut så är det ju 6 rätt och 7 rätt på löpande band. Så man börjar bli lite Ja. trött på de här 6 rätt och 7 rätt då när det är V86 så ni förstår mig rätt och 6 rätt när det har varit V75. Så att vi vill ha en liten klonk här så småningom igen. Det hade varit gött och varför inte börja den här veckan med en klonk på V86. Man har fin spelkassa sen till torsdagen och lördagen på V75. Så att, nej, vi säger väl så här Robinson i det här magasinet. Jag Ja. önskar alla en glad sommar där ute så hörs vi snart framöver igen. Vi hörs av. Glöm inte våra V75-program inför torsdag och lördag. Precis, precis. Och glöm inte prenumerera om ni gillar oss. Så tack så mycket, så hörs vi. Okej. Okay.